Ja, då var gåsen slut i min svett. Man ser bra här är det. Jag har två stycken gåstuber. Jag har då en som här är som sygbrand eller något sånt. Fyra putt, typ CE eller vad man kallar det för. Och sen har jag då en här, en argonmix, en sån liten. Men man ser på nätet att de försöker lura på folk allt möjligt. Va? Så att jag ska visa en liten adapter för er som är rent nya inom det. Så, då är jag tillbaka igen. Behöver inte filma eller gå och hämta verktyg. Man kan säga här jag har en agentklocka, en agentmixer och agentklocka. Och den är egentligen till för den där. Den lilla. Den är till för den här lilla. Jag vet inte sammanfattning i den där. Men så ser jag att de säljer klockor som är till dem där. Men det behöver du inte ha om du har lite olika tuber. Så sådana adapter säljer de där på nätet. Googla på adapter mellan CO och argon mix. Så får du upp den här. Jag tror den kostar 150 kronor. Va? Istället för att du ska ha två klockor som kostar 500-600 kronor styck. Det är att jag har två olika. Det är att de här finns i Ystad. Det har jag varit i många, många år. Och sen så hade jag hade två sådana, men när jag blev för gammal så skaffade jag en sån här begagnad. Så har jag den här som också till mixvetsen där. Så en sån är bra. Om man har olika. Så kan du ha samma klocka. Du behöver inte ha massa olika klockor. Så har jag plockat över adaptern så satt den på den tuben istället. Nu. Tänk bara på så att ni inte glömmer det när ni lämnar in flaskan. Det är inte så att ni får den tillbaka. Adaptern. Så den sitter kvar på CO-tuben. Så det var ett litet tips för er som tänker börja svetsa eller är rent nya och kanske få fatt lite olika tuber. Den här är ju bra, den här, för att den här lämnar du och får en ny tillbaka direkt. Den andra måste man få puffel. Den äger du själv. Du äger ju den här själv, men det är ingen hyra på den. Men de byter den så du får direkt ny. Här är det argonmix. Det är ju det till mig.